Hibs och Klanto på äventyr. Jajamän. Letar efter stulen sa. Vänta, vad är det för något du letar efter? En slangbella. Aj, aj. Jag tror på den ser ut som en... slangbella. Jag tror den ser ut som en pilbåge. Åh, jäklar, men det är massa kistor att leta igenom. Här är den ju! Va? Vänta, va? Jag hittade den direkt, typ. Va? Det låg i Markus kistor. Heter den slangbella? Ja, kolla! Jag håller på att bygga värsta jävla... Va? Den låg här! Men någon måste ha lagt in den där för att kunna skylla på Markus. Jag har en grabb att brotta ner då, alltså. Han hade aldrig varit så dum i huvudet och lagt den stulen grejen, sån där kista. Marcus. Bring! Marcus. Va? Ja? Vill du kanske förklara en grej för oss, poliser? Här är det någonting sånt igen nu. Hej. Hey. Det var bara det att det första priset från Sprains boxningsmatch, turnering, försvann. Ja. Och vi råkade helt glömma bort att de var försvunnen. Och frågade vad som hände med första priset. Och han sa att den har blivit bestulen eller den är borta. Ja. Så gick vi runt och kollade i allas hus. Och när vi kom till ditt hus. Känner du igen den här? Nej. Som låg i din kista. Nej men han... Jag sa ju det! Helt otroligt. Men där var det Kia som la den i. Nej. Jag sa bara att någon var så lagt i dina kistor, för du hade aldrig varit så dum i huvudet och lagt i en sån kista ifall jag visste inte ens att Sprain hade en sån. Inte nog med det, jag hatar att ens ha liksom pilbågar och sånt. Jag avskyr att använda pilbågar. Varför skulle jag sno det enda itemet jag själv hatar att använda? Jag hörde Kanto och Sprain må kanske göra lite fältrött prototyper i Sprains hus. Vet vi hur de triggas? Jag hörde någonting om minecarts, det var allt, sen sprang de iväg. Åh, de kanske gör TNT minecart trappa. Då är det typ en knapp och så är det mängder av minecart TNT sönder. Och så aktiverar man spåret som är en activator ray. Och då bara sprängs allting i en pytteliten yta liksom. Okej, håll koll på... Vad säger du? Man nuddar spåret. Nej, du klickar på en pressure plate på ytan och då aktiverar den en så här activator rail. Och en activator rail powerar ju TNTs i Minecraft. Mm. Och du kan lägga de här TNTs hur tätt som helst, hur många som helst på samma yta. Så du kan liksom spränga en riktigt jävla stor bomb av bara ett block under liksom. Den är riktigt farlig. Så tänk på vilka pressure plates det går på. Att, jag hade velat ha hästar i annan färg. Matte! Ja? Vill du på äventyr med mig? Vad ska det för någonstans? Jag vill hitta hästar. Jag vet... Jag ska snart äta mat. Tänker jag. Men jag kan hänga med. Men blir jag lämnad ensam då? Efter ett tag. Det kan ju finnas en... Ja, nej, det kanske, jag kanske inte är den bästa äventyraren då idag kanske. Nej. Hallå? Lycka till med sökandet, Kia. Vad ska du på för äventyr? Jag vill hitta häst. Markus. Du kan få köpa en kormjur. Du kan inte ha rötet fläskbar. Jag vill ha en ren häst. Om jag har rötet fläskbar? Ja, eller bara någon av dina kistor. Du är en sån person. Jaha, du menar rötet? Ja, men de är bara modeller. Ja. Men vill du inte köpa en häst då? Jag vill hitta en häst som en annan färg. Vill du på äventyr med mig? Äventyr för att hämta en häst? Ja. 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 Hej, bör du fortfarande gå på utflykt? Ja. Yep. Är det därför du satte upp en skylt där det står jag letar häst? Ja. Yep. Jag hade behövt akaciaträd, så att jag kan hänga med. Kan vi resa med hästar? På häst? Ja. Kan vi göra faktiskt, vad fint det. Hej hästar! Kom. Tänkte du dra med den här hästen hela vägen hem? Ja. Jävlar. Jag känner kopplet kommer. Wow! Oh, jävla skit! Vad fan?
Jag visste att du var där, men jag var inte beredd på skriket. Så jag, jag hörde inte alls. Nej, du skrek ut som fan. Det var typ såhär Green Wolf dist liksom. Nej, blev det så illa? Fan. Nej, det var inte riktigt så illa. Men du, okay. Kia är så jävla låg för dig. Så jag bara... Fick kallsvettningar. Du, har du en sits med dig? Nej. Fan. Ja, men jag har det. Jag kom hit med kallt. Men har du? Ja. Åh, kan du hjälpa dig i den hästen? Ja. Men kollar du på kartan för att komma hit? Nej, jag har följt efter det hela tiden. Kanto följde ner för det här snöberget precis bredvid oss här. Ja. Ja, okay. Men vad skulle du ha fått möte? Det tog så lång tid. Ja, det kan vi ta när vi kommer hem. Lika bra. Så. Så, då kör vi. Det är min häst förresten. Han är ganska med nu. Yeah. Va? Ja, det gjorde du. Yeah. Ja. Vi är coola. Ja, kommer ni. Har du vilja grejer? Schysst. Ja. Snackade du någonting med Max om vad vi skulle snacka om? Eller skulle nej, jag sa att vi börjat möta. Vänta, du också med. Ja, okay. Sprain min häst äter ditt huvud. Va fan? Ja, jag ska ta lämna min häst i parkeringen. Sprain, ska vi lämna mina hästar i min stall? Ja, okej. Okay. Marcus, har du någon gang? Om jag har något gang. Ja, du är ett gang. Jaha, nej. Är du Kiet gang? Okej, ja, men då blir det Marcus. Men Marcus, säg att du har ett gang! Säg att du har ett gang! Okej, okay, jag har ett gang. Nej, det ska vara på riktigt. Det är ett gang! Tjena. Kom nu, Marcus. Jag är hans gang! Fan, du kan vi inte ha hela bilen med. Men det är bara jag! Ja, okej, vi har ett möte senare. Jag är gang. När vi är lite mer... Du är gang. Jag är gang. Ska vi skapa ett gang här? Ja, vi kallar den gang. För Mackie gang. Okej, vad är vår nästa gang move? Nästa gang movet är att hitta Kasia och häst. Ja, jag ska till kartläggarnas kontor och kolla på kartan efter Kasia, tror jag. Då ska vi se. Där är vi. Är det någon här som har akacia sapling? Jag har. Har du akacia saplings? Det kom en trader förbi och sålde den. Jag bara, ja men jag har ingen sån. Så jag köpte den fan. Fan, hade jag kunnat få det av dig? I utbyte kommer jag börja sälja en mängd av akacia mycket billigare än Spring. Det kommer bli en diamant per stack. Men om jag får tillbaka 2 saplings... Ja, du kan få tillbaka hur många saplings du vill efteråt, så jag behöver bara ha det för att växa första trädet. Ja, men låt mig hämta då. Så detta menar ingen häst. Så... Medans... Jag gick här ute så upptäckte jag att min plopp från kartan är helt borta. Jag springer runt och försökte hitta en häst, men jag hittade ingen. Jag vet inte hur jag ska hitta hem. Jag kommer inte kunna hinna hitta hem eller denna kartan är helt värdelös. Jag har inte med mig någon kompass. Det är väl bara att typ bygga ett temporärt hem så länge. Man bor här vi typ så länge tills någon typ hittar mig. Så nu har vi i alla fall regnskydd. Och så hade ju kunnat typ rista in hjälp eller någonting på marken som jag hittar typ en platt yta någonstans. Här kan jag skriva help. Jag kan göra det av trä. Nu kör jag gaming och skriver help här. Nice! Det svävar lite i luften, men det är fysik. Det är så det funkar. Det känns som att detta kommer ta en evighet för att de ska hitta hit. Så varför inte bara göra det lite hemtrevligt? Vi kan ju börja med att typ fixa så att jag har djur. Om jag hittar något djur. Fast ni typ kycklingar i närheten? Jo,
Här kan vi se en kyckling. Rakt ner i hålet. Bra. Nej. Men vi får göra tunshus och sånt. Så de kan bo där. Man hade ju kunnat bygga huset av björken. Nu är huset färdigt. Och det är fullt av höns nu. Eller inte fullt av höns. Men det finns tre höns. Och de sitter jättefint. Och här har jag också gjort en brygga. Det här var kul. Ifall jag hade byggt ut detta ännu mer. Det hade faktiskt varit kul. Så jag funderar på att göra det. Jag har ju denna. Järnpickaxe. Och jag kom inte hit med någon igen. Så jag har huggt upp den själv. Och då har jag minat ner i en ett litet hål. Ni kan snart få se det där hålet. Så titta. Det är gjort av släv så man inte förlorar för mycket hunger. Här är vi. Så jag tänkte att jag ska försöka komma till diamantnivån. Vad är det som kvittrar eller vad? Eller visslar? Ja, men... Är det fladdermus? Jag fattar ingenting. Är det? Det kan väl inte vara en fågel här? Vad är detta? Var kommer ljudet från? Jag vill komma till ljudet. Vad finns det? Oh, det finns iron. En fråga som heter Glennart. Hallå Glennart. Vad gör du här? Nej, det är du som gör det. Hej Glennart. Varför heter du Glennart? Just det, kan inte papegoja härma vad man säger. Glennart. Hallå Glennart. Hör du vad jag säger? Jag hoppas det. Du. Glennart. Jag är inte hemma. Jag hade velat komma hem. Så jag typ är lite vilse. Hade du Glennart kunnat hjälpa mig hem? Du kan ju flyga. Kan du inte skicka iväg ett meddelande till dem? Oj, herregud. Vad aggressiv. Jag hade ju velat komma hem. Jag vill inte vara här för evigt. Nej, jag vill inte vara ensam. Snälla, hejdå Glennart. Du tar dig långsamt upp. Jag hejar på dig. Jag hoppas Glennart klarar. Glennart måste klara. Jag typ känner mig färdig med den här gruvan. Jag vill inte stöta på någonting mer konstigt. Men där, nu är bryggan färdig typ. Nu går den ut dit. Den går till båda sidorna här och så. Jag hade ju kunnat fixa så det vägar lite överallt. Så kan man sätta det så. Hur ser det ut? Ser det okej ut? Tar man en ho. Så bara hoar man vägen. Och så kan man ta sitt vete och sätta det på den. Bara helt random så. Hej. Hej. Vad är du än det här ute? Har Glennart pratat med dig? Vem är Glennan? Glennart. Vem är Glennart? Har du inte pratat med Glennart? Nej. Jag är bara Glennart skicka ut ett meddelande. Vart? Eller vad? Jag är vilse, jag vet inte var jag är. Vet du inte vad du är? Nej. Ja, det är ju tur, för jag vet faktiskt vad jag är. Jag tänkte bara... Nu har Kia varit borta ett tag. Jag får ju gå ut och leta lite efter henne. Bara så jag kan hitta henne. Och så såg jag den där hjälpskylten där borta och blev jätteförvirrad. Du letar efter mig på riktigt. Ja, men du har varit borta så länge nu. Jag tänkte att du... Du letade ju efter hästar tror jag. Så bara ja. Försvann du liksom. Och det känns som evighet sedan jag träffade en människa sist.
Ja, ja, men det var jättelänge sedan jag såg dig. Jag skulle bara, ja, som du sa, jag skulle bara leta efter hästar, så hittade jag en häst och sen bara helt plötsligt försvann min plupp från kartan. Jag visste inte var jag var. Jag visste inte vilka håll jag skulle springa. Nej, fan, jag har ju också försvunnit från kartan nu. Jag vet var jag kom ifrån i alla fall. Men du har ju gjort värsta bosättningarna borta. Ja, men jag tänkte att jag kommer vara borta för evigt. Men här har jag gjort det hemtrevligt. Här bor jag. Ja. Här är alla mina kistor. Här bor jag. Här bor jag. Så jag får fixa lite material. Och jag fixar världens längsta brygg. Jag fattar hur jobbigt det var. Det är jobbigt att få tag på trä. Här finns mitt hönshus. Det är det finaste huset. Det kan vara lugnt, säger jag. Och du kanske inte ska hålla dörren öppen för länge. Det är för sig sant. Ja, annars rymmer de. Men har de mysigt här. För jag måste bara fråga, hittar du någonstans häst? Nej, jag hittar ingen häst. Jag hittar en med Marcus för ett tag sedan. Men jag hittar ingen när jag stack ut ensam. Det var då jag gick vid. Åh, shit. Vänta, jag måste bara kolla. Det ser ut som att antingen så är alla i Sprains bar eller så håller de på att ge sig ut faktiskt. Ooh. Det där ser inte ut att vara Sprains bar faktiskt, så de kanske är på väg ut nu. Åh, så de letar faktiskt. Ja. Ja, Kia, de är faktiskt på väg ut. Va? De alla rör sig från stan, kolla. De alla håller på att röra sig därifrån nu. Ooh. Är de åt rätt håll? Ja, de går åt rätt håll. Åh, vad bra. Jag tänker, hade det varit okej att han typ gräver in lite i det berget som är här och bara tar och liksom sätter upp lite pelar och sånt som stöd? Ja, det är lugnt. Ja, men härligt. Åh, oh, oh, vänta, det var en grott. Du bara stod där och höll på med mina ögon. Kia! What? Kia! What the? Vänta, hur? Golki! Tjena. Golki, var du också borta? Jag gav mig iväg för att leta efter Kia, för jag tänkte, nu har hon varit borta alldeles för länge. Hur fan hittade du ut om du hittade... Snacka med Glennar. Va? Ja. Jag kommer ihåg att Marcus sa att Kia hade gett sig iväg ungefär i den här directionen. Så jag tänkte att ja, men jag får väl hoppas på det bästa liksom. I värsta fall får jag bara trevligt litet äventyr från det. Ja, det här bara hittar mig. Va? När jag såg honom tappade jag typ andan. Vad får jag hända? Holy. De andra går dit bort. Ska vi försöka signalera de till dem? Att hjälpskylten. Hämta dem. Oh my god, vi har inte varit bästa rescue partiet, men vi lyckades komma hit i alla fall. Linde, han tog med sig, han skulle klä om sig. Hej Kia! Hej! Hello! Vadå, kom Golki också i? Ja, alltså, jag kom hit för ett tag. Jag kom hit för typ 20 minuter sedan. Jag kom ihåg att du sa att Kia hade gett sig iväg på så här hästäventyr. Jag tänkte bara, jag ger väl mig ut på en liten upptäcktsfärd så jag kan hitta henne. Och så såg jag bara den där hjälpskylten. Jag var helt chockad liksom. Och vi satt och väntade på dig och letade efter dig i staden alltid innan vi skulle gå på rescue mission. Det ser ut som att du typ nästan typ accepterar att du var borta, för du byggde upp värsta huset och grejer. Ja, men man säger ju att man ska krama träd när man är vilse. Så jag kramade träd. Där försvann en kyckling. Ni kan ju krama ganska många träd alltså. Det är kycklinghuset. Ja. Vänta, var bor du? Jaha, du bor här. Kommer kyckling. Jag bor kycklingar typ 1000 gånger lyssnar vad du är. men det är kycklingar de förtjänar. Men hur länge har du bott här hela natten? Ja. Ja. Jag var här ett tag. Jäklar. Här hittade jag Glennat. Oh. Glennat? Han var en riktig grottpapegoja alltså. Ja. Han är en anka. Han var ju typ en anka, han sa kvack i slutet. Anka. Men det finns ingen mer speciellt här än hålet där Glennat låg. Varför går vi alla ner hit ens? För att se vart Glennat bodde. Glennat. I detta hålet satt Glennat. Han satt på det. Oh.
No. Jävlar. Som en skatt, du bara hittar den liksom. Ja. Åh, oh, en klännart. Nice. Jag har två sådana liksom. Da-da-da-da. Var det hur normalt som helst? Nej, men han verkar gilla grottor och sånt. Hey guys! Mm? Kolla på den kartan, någonting har hänt. Vänta, va? Det är någon där. Ja. What? Det är någon där. Någon hemma. Vi måste snabbt. Någon hemma. Det är en fot som är här nu igen, va? Nej, vi måste springa hem, va? Vi måste hem. Det där ser lite ut som mitt hus, och det där kan nog vara Hibs. Vad är inte Hibs med gruppen? Nej, han tog jättelång sovmorgon idag. No, han är ensam i mitten. Ja, pappa är alla, åh nej. No. Men vad brukar man säga? Och så lillen i mitten, eller? Heller. Så han bara, jaha. Nu springer vi full fart hem. Va? Jag tar en annan väg. Åh, helvete vad mycket folk!